Hej och jättevarmt välkommen hit till Öppna upp din bibel, och det ska vi göra idag. Idag så har jag med mig Maria Johansson, en fantastisk människa som Gud har gjort så mycket i hennes liv med. Och du ska få höra henne nu. Och vet du vad? Vi har haft massiga problem med tekniken. Sånt som ska funka. Sånt som funkade förra veckan. Det är samma dator, samma uppkoppling. Allt är samma och ändå är det problem. Och då när det sker sånt här som är oförklarligt. Då vet man att det är någon som är på nedervåningen. Satan. Som inte gillar detta. Och därför är jag extremt uppmuntrad. För det kommer bli så bra. Så var med. Och innan vi bjuder in Maria nu, så vill jag att du ska klicka på den här like-knappen och dela den här sändningen så att fler kan höra, att fler kan se. Men nu har du gjort det, eller hur? Och då bjuder vi in Maria på en gång. Hej Maria. Hej Kristoffer. Jättekul att se dig. Ja, samma. Alltså vilket problem. Nu hackar bilden här, va? Lite grann. Men nu struntar vi. Vi gör vårt bästa ändå. Precis. Jesus kommer vara med. Vi känner sån smörjelse. Både du sa det tidigare, jag känner smörjelse här i rummet där jag är. Så att jag tror att Gud kommer göra så mycket härligt. Ja, det har varit otroliga attacker på det tekniska. Jag tror Gud vill någonting alldeles speciellt. Eller hur? Han vill möta människor idag. Amen. Amen. Men nu Maria, för de som inte har mött dig tidigare eller hört om dig, vill du bara berätta lite kort om vem du är och vad du gör? Ja, alltså jag är en helt vanlig människa som har genom Guds nåd varit med om två stycken helande eller mirakler i mitt liv. Mm. Och jag har gått ut i tjänst och börjat predika och be för människor, jag och min make. Och även har en Facebookgrupp där jag får dela Guds tilltal varje morgon. Ett spännande liv med en helig ande. Väldigt spännande. Och Gud gör mycket, mycket i Sverige. Det gör han. Vill du bara dela lite kort om något som Gud har gjort i ditt liv? Ja, du menar helande. Hur det började. Ja, men det är ju det som är så spännande, att den här bibeltexten jag ska få läsa idag. Mm. Det var precis den bibeltexten som jag fick läsa för min son för 14 år sedan. Så jag hade ryggproblematik, jag hade ont i min rygg dygnet runt, 24 timmar om dygnet, fruktansvärda smärtor, och alla möjliga undersökningar hade gjorts och alla möjliga försök till att bli bättre. Jag hade varit hos mängder med läkare och sjukgymnaster och allt möjligt. Och jag läste just den här bibeltexten om Jairus dotter, om kvinnan med blodgång på kvällen. Han var 5 år då. Och när jag skulle gå och lägga mig, eller när jag läste den bibeln och skulle själv gå och lägga mig, så ropade Gabriel, som han heter, mamma, sa han. Du säger, sa han, att Jesus är densamme idag som han är då. Ja, han är densamme, sa jag. Bra, sa han. Då kommer du att bli frisk imorgon. Amen. Det var nämligen så här, vi hade bestämt att vi skulle åka på ett möte i Eskilstuna, en liten, liten nystartad församling. Och vår son visste om att vi skulle åka iväg, för vi hade barnvakt. Och när han sa det här, att du kommer att bli frisk imorgon, då var det någonting som hände i mitt hjärta. Jag fick vända bort huvudet, för att jag kände direkt att Guds ande kom och jag började gråta. Wow. För då, alltså mitt liv var totalt kört. Jag hade blivit sjukpensionär och Försäkringskassan hade skrivit ut mig, alltså, till att bli sjukpensionär resten av mitt Just liv. Det. Ja. Så att vi var på det här mötet, ett vanligt möte, väldigt enkelt. En man som heter Christer Borg var där. Ja. Frågade om någon hade ont i ryggen. Och det är klart att det är väldigt många som har ont i ryggen. Men det var bara jag som gensvarade, och jag gick fram. Och när jag går fram så ser jag än en gång Jesus hänga på korset och förstår vad han har gjort för mig personligen. På ett helt nytt sätt. Mm. Och jag blir helt överväldigad av det han har gjort. Och jag känner att han möter mig på ett nytt sätt. Ja. Så ber Christer Borg för mig, och han lägger bara handen på min axel. Och jag känner fysiskt som att någon trycker en tumme i ryggen. Mm. Precis där jag har ont. Och all smärta försvann ögonblickligen.
efter 7 långa år. Tack, ja, det var helt fantastiskt. Jag minns att jag vaknade 5 på morgonen och var jätterädd för att röra på mig. För jag tänkte nu kommer det tillbaka, men det gjorde det inte. Wow. Och min rygg är fortfarande bättre idag efter alla dessa år än vad den var innan dess. Så Gud gjorde någonting riktigt ordentligt. Ja. Hur länge sedan var det nu då? Ja, det är alltså 14 år sedan. Så det här har hållit länge? Det har hållit. Och jag, wow. Min grabb då som 5 år, han fick se mamma göra kullerbytta och jula och grejer den sommaren. Vad härligt. Men den bibeltexten som du fick läsa där, det är också dagens bibeltext. Ja. Yes. Så ska vi hoppa in i den? Vad sägs om det? Ja, absolut. Yes. Vill du bara be kort för det här och för oss och för att läsa sen? Tack Jesus att du är densamme idag och igår och i all evighet. Och jag tackar dig att det som du gjorde för mig, det kan du göra idag för andra. Jag tackar att du ska bara välsigna och smörja de här ordet som går ut nu. Att människor känner att det är ett levande ord. Att det som du gjorde på din tid när du vandrade här, det gör du fortfarande idag. Amen. Amen. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Amen. Men Maria, var så god. Ja. Medan Jesus talade till dem kom en synagogsföreståndare och föll ner för honom och sa: min dotter har just dött. Men kom, lägg din hand på henne så får hon liv igen. Då steg Jesus upp och följde honom, och hans lärjungar gick också med. Och se, en kvinna som hade lidit av blödningar i 12 år närmade sig Jesus bakifrån och rörde vid hörntofsen på hans mantel. Och hon tänkte, om jag bara får röra vid hans mantel blir jag frisk. Jesus vände sig om, och då han fick se henne sa han: var vid gott mod min dotter, din tro har frälst dig. Och från det ögonblicket var kvinnan botad. När Jesus kom fram till synagogsföreståndarens hus och såg flöjtblåsarna och folkskaran som höll dödsklagan, sa han: gå härifrån, den lilla flickan är inte död, hon sover. Då hånskrattade de åt honom. Men så snart folket hade visats ut gick han in, tog flickans hand och hon steg upp. Och ryktet om detta gick ut över hela det området. Wow, amen. Amen. Han är densamme idag. Och när jag förberedde mig här så tänkte jag att det är 2 stycken nästan olika människor här. Om man läser i den engelska översättningen på synagogsförståndaren så står det att han föll ner. Det står det på svenska också, men det står lite kraftfulla på engelskan. Och jag tror att det han gjorde var att han markerade att han visste vem Jesus var. Han visste att Jesus hade makten och möjligheten att ge hans dotter liv igen. Så han kom fullt förvissad om att Jesus kunde komma med livet, att han var livet. Och sen kvinnan. Jag identifierar mig jättemycket med den här kvinnan eftersom jag hade så lång tid värk i min rygg då, i 7 år. Jag kan tänka mig att hon fick liksom smyga sig ut, för att hon fick inte gå ut i vanliga fall, för att hon ansåg sig oren överhuvudtaget. Men jag tror att hon hade fått det där i ensamhet med Gud, så hade hon bara liksom känt att Jesus, bara jag får röra vid hans mantel. Och jag har precis predikat om den heliga ande, och just mantel är ju en bild på kraften, smörjelsen, den heliga andes kraft. Hon visste att han hade kraft att förändra hennes liv. Så jag kan tänka mig att hon trängde sig fram och tänkte att ingen ska få reda på att jag är här. Ingen ska behöva få veta det. Bara jag får röra vid hans kraft så kommer jag att bli helad. Och sen är det så härligt, för att han kände ju att det utgick kraft ifrån honom. Och då säger han ju också: var vi gått mot min dotter. Han visste att hon trodde på honom. Han bekräftar att hon är hans dotter. Att hon har tagit emot en omvänd tro på Jesus, vem Jesus var.
Och så det här att det står, från det ögonblicket var hon botad. Precis som jag själv är botad i ryggen. Jag blev ögonblickligen hel. Att det slutade totalt blödningarna. Att hon blev frisk på omedelbart. Det är starkt, det är starkt. Och sen när Jesus, när han kom och de hånskrattade åt honom. Vi kan möta det idag. Vi kan möta människor som hånskrattar åt vad Gud gör. Men Jesus, han är den sanne. Han gör saker även idag. Yes. Och sen det här härliga ryktet gick ut om honom över hela området. Det är det vi ser i Sverige idag. Det är det som ska komma ännu mer. Att Gud vill visa vem han är genom det han gör. Han vill hela människor. Och det här med att ha tro. Jag tänkte på det. Att han sa, Jesus, din tro har hjälpt dig. Det är ju inte vår tro. Det är ju tro på vad han har gjort. Yes. Jag vet, när jag hade ont under dessa år så gick jag många, många gånger och tänkte, vad gör jag för fel? Mm. Varför har jag så lite tro? Men det var inte på det sättet när jag väl tog emot helande. Det var bara det att jag behövde bara komma som ett barn och ta emot det han hade gjort. Det var liksom mycket enklare. Det var ingenting med mig att göra överhuvudtaget, utan det var bara vad Jesus hade gjort på korset. Amen. Han har gjort det klart. Det är fullbordat. Och det finns en möjlighet att ta emot det han har gjort. Och det är så övernaturligt naturligt. Det är så enkelt, för han älskar dig. Han älskar dig så mycket. Det är så lätt att tänka, ja men det sker, den och den blir helad och det händer den och den. Men det händer inte mig. Jo, han vill möta dig. Och det är inte beroende på vem som ber för dig. Det är inte beroende på vad det sker. Han kan möta dig i din ensamhet där du är. Och han kan hela precis där du är just nu. Och han vill visa sin kärlek till dig. Och han vill visa att han har fullbordat sitt uppdrag på korset. Att det är klart. Ja. Han är god. Amen. Ja. Men jag gillar den här texten. Jag tycker det är underbart. Jag kan ju också säga att det betyder oerhört mycket för min 5-årige son. Tänk att Gud använder barn. Oh. Barn till att tala in Visst. Tro. Det är också ett sätt. Jag menar precis som han talade ut. Och precis på samma sätt fick jag ta emot som ett barn. Liksom bara. Mm. Det är häftigt. Så är det. Just det. Ja. Det är otroligt häftigt. Ja. Men Maria, jag tänker, den här texten har du ju läst innan du blev helad. Hur förvandlades eller förändrades din syn? Eller var det så att din syn för den här texten förändrades? Man tänker, innan du blev helad och efter du blev helad. För du känner den sedan tidigare. Ja, det har förändrats. Det har förändrats, för jag vet att han kan göra det idag. Mm. Det är inte bara någonting jag hoppas, utan jag vet att han kan göra samma sak idag. Och jag vet också att det är aldrig för sent. Det är det man kan läsa i den här texten också. Det är aldrig för sent. Och just det här att han ögonblickligen helar. Han vill inte vänta. Han vill inte att vi ska bli gradvis bättre. Jo, det vill han. Men allra helst så vill han att människor ska bli friska på en gång. För att, jag menar, Gud, Fadern, gav det bästa han hade Jesus, sin son. Allt han hade. Han har redan gett det bästa. Och Jesus har gett sitt liv. Allt han har gett precis allt. Och det är klart att han vill glädjas över det han har gjort. Och se frukt av det. Och hans själ får fröjdas över det han har gjort. Eller hur? Amen. Amen. Så är det. Tänk också, hur var det för dig? Att du ändå gick 7 år. Den här kvinnan gick 12 år med sin smärta. Du gick 7 år med din smärta. Och du var ju ändå kristen från början. Hur tänker du kring det? Ja, det var just det här att man hamnade i det här fördömelsen. Tankarna. Att någonting, någonstans, hade jag gjort någonting fel. Men de tankarna är inte från Gud. Alltså det är så.
Men sakta så började ju min relation med far förändras. Mm. Och det förändras ännu mer sen efter jag blev ju hörselskadad också. Mm, just det. Och när jag blev hörselskadad så förändrades min relation jättemycket. För jag förstod att han... Gud är alltid en kärleksfull far. Mm. Och han är så angelägen om att vi ska kunna komma precis som vi är in till honom. Och förstå hur mycket han älskar oss. För det är liksom hans kärlek som förvandlar oss. Och han är så mån om vår relation. Han är så mån om att vi ska må bra och förstå att det är han som ligger bakom. Så att yes. Han vill dra oss nära honom, den här hans hjärta. Mm. Amen. Amen. Har du mer tankar kring den här texten? Eller ska vi... För vi ska ju be sen, har vi sagt. Ja. Det ska vi absolut göra. Ja, jag skulle vilja säga att det finns hopp. Att det finns alltid hopp. Att det är det. Mm. Att det är aldrig för sent. Och jag kan även säga att jag fick förbön själv väldigt många gånger utan att det hände någonting. Det var både så. För min rygg och mina öron. Och det kan vara jättetufft. Jag vet hur besviken man har blivit och hur ledsen man har blivit. Men jag vet ju också att plötsligt så händer det. Händer det så för mig, då kan det även ske för dig. Så det ger inte upp. Just det. Ja. Och de här tankarna av fördömelse som kan dyka upp, det är inte från Gud, säger du? Det är absolut inte från Gud. Nej. Mm. Var ärlig med honom. Jag var väldigt ärlig. Speciellt när jag var hörselskadad. Jag var extremt ärlig. Och jag märkte att han inte alls blev... Han blev inte haj. Mm. Utan hur märker du det? Ja. Eller förlåt, säg klart först. Nej, men just att man kan komma precis som man är till honom. Mm. Och säga precis som man känner. Just det. Ja. Hur märkte du att han inte blev arg? Han talade till mitt inre. Jag hörde ju inte... Mm. Fysiskt då, jag tappade 80% av min hörsel och kunde inte kommunicera som vanligt. Och sen en dag när jag var jättebesviken på Gud, för att jag tyckte jag hade haft så mycket sjukdom i mitt liv och jag hade fått beskedet att jag skulle bli helt döv. Mm. Och det var en permanent skada i mina öron. Så var jag besviken på Gud. Mm. Men jag fick lägga ner besvikelsen och alla mina frågor varför. Och var ledsen och arg och grät. Mm. Sen på kvällen så... hörde jag Guds stämma inom mig. Mm. Och han sa att det här är inte min vilja för ditt liv. Och jag bara kände, upplevde hans kärlek som en far som älskar sitt barn så oändligt mycket. Yes. Och det där bara smulade sönder hela mig på insidan. Mm. För jag förstod att han vill inte se en enda människa lida. Mm. Han vill inte se en enda människa sjuk. Så att det förändrades där. Jag förstod att han är kärleksfull. Han är god. Mm. Och han älskar oss mycket mer än vad vi själva förstår. Många, många gånger i alla fall. Yes. Amen. Amen. Men nu, Maria, ska vi ta och be helt enkelt för de som tittar eller lyssnar. Mm. Ja, vi känner fri om de får ett tilltal eller sådär. Kunskapsord, så dela det och så ber vi, och vi ber också specifikt för helande nu. Och till dig där hemma, om du känner att du har problem med någonting, du har någon sjukdom, kanske om du har haft en sjukdom som du har haft väldigt länge eller någon form av åkomma som du har burit på länge, så vill vi också be specifikt för dig just nu, att det som skedde med Maria, det som skedde med den här kvinnan som Jesus kallar för en dotter i våran bibeltext idag, att det ska också ske med dig, för att Jesus älskar dig så otroligt mycket. Amen. Men vill du be, Maria? Ja, absolut. Ja. Jag tackar dig, helige Ande, att du är här. Jag tackar dig, Fader, att du sände din son Jesus. Jag tackar dig att du tog Jesus våra sjukdomar på dig på korset. Mm. För att du vill röra oss så att vi blir friska. Jesus. Jag tackar dig att du bara sträcker ut din hand och du bara rör vid människor just nu. Öppna upp deras hjärtan. Låt dem förstå att du vill röra vid dem här.
Jag tackar dig att du ska dra dem nära dig, ditt hjärta. Jag tackar dig att du kommer med din kraft över var och en. Och varje sjukdom, varje skröplighet måste lämna i Jesu Kristi namn. Namnet över alla Jesus. Jag tackar dig, Herre. Jag bara ser att det är någon här som har lidit av en sjukdom som du inte har velat tala om offentligt. Du har inte velat gå fram för förbön för den här sjukdomen. Det kanske är en kvinnosjukdom, precis som den här kvinnan med blödningar. Mm. Och det är någonting som du tycker är lite jobbigt att be om förbön för. Och jag bara ser att det är en kvinna som sitter. Jag ser att du är en kvinna med mörkt hår. Och Herren bara säger att jag helar dig nu. Jag helar dig nu. I Jesu namn. Bara ta emot. Bara ta emot. Tack Jesus. Tack Jesus för det du gör. Tack att du var vid henne just nu. Tack Jesus. Amen. Tack Jesus. Och så bara upplever jag också att det är någon som är jättebesviken på Gud. Du har precis fått en diagnos igen. Och du är jätteledsen. Och bara, Herren säger att det är inte kört. Det är inte kört. Jesus säger, jag är livet. Jag är själva livet. Och jag ska komma med mitt liv in i din kropp. Och jag ska göra allting nytt igen. Det är inte för sent. I Jesus. Tack. Jesu namn. Hör vi den här personen. Just nu, Jesus. Jesu namn. Jesus. Och så bara ser det någon som har väldigt ont i sin högra fot och det har varit skador, benskador som har varit där länge. Och bara sträcker ut min hand just nu och vet att Jesus gör detsamma och förlöser ett helande från tronen. Vet Jesu Kristi helande. Tack att alla ben och allting som har skadat ska liksom böja sig under Jesu namn. Och följa den ordning som han har satt för din fot och den ska bli hel. Just nu, i Jesu namn, amen. Kom helige Ande med din kraft. Kom med din smörjelse, kom med ditt liv. Vi blåser liv i den foten just nu, i Jesu namn. Den här personen ska kunna springa, dansa och hoppa. Och inte känna av någon smärta överhuvudtaget i namnet Jesus. Amen. Jesus, Jesus, Jesus. Och så ser njurproblem. Njurproblem helas just nu. Jesu namn. När du lyssnar på det, om det är en, liksom nu eller om det är om ett år. Nu helas njurproblem just nu. Du kan föra din hand mot njuren också i så fall om det är du som lyssnar just nu. Tack Herre att du läkar njurar, du helar och upprättar njurar. Jesus, jag känner liksom det är funktioner som har satts ner. Precis som Marias hörsel var nedsatt i 80% så är dina njurar nedsatta. Men Herren upprättar, jag hör ordet upprättelse för de njurarna. Just nu i Jesu namn. Tack Fader. Tack Jesus. Leda papur och dinas. Jag har också en liten hälsning Jesus. Till någon. Det är någon som har problem med att verkligen tro på att Gud är god. Att han verkligen älskar dig som en god far, god pappa. Det kan vara så att du har inte växt upp med en far som har varit närvarande eller som inte har varit ett gott föredöme. Far säger till dig, du är min Jesus. Ögonsten. Jag älskar dig oändligt. Jesus. Det finns ingenting jag inte vill göra för dig just nu. Jag håller ingenting tillbaka. Ta emot som ett litet barn. Jag ska möta ditt innersta på nytt. Och fylla dig med min kärlek. Om och om igen. Tack för det. Halleluja. Just nu gör det Jesus. Amen. Helige Ande kom. Likira du dona sörgadriyasha. Just nu. Jag vill också bara be om din närvaro. Att du kommer och fyller var och en med din frid. Med din närvaro. Tack att också vi får vara som
Jesus sa till den här kvinnan: dina döttrar, dina söner, barn till Gud. Med arvsrätt och tillhörighet till din familj, Jesus. Tack för en ny familj, Herre. Tack för en ny familj, Jesus. Med sunda relationer. Kanske också ett ord för någon, men vi ska inte se på Guds familj utifrån mänskliga ramar och liksom gamla minnesbilder. Om du har haft en trasig familj så är inte det mallen för hur Guds familj ser ut, utan Guds familj är någonting helt annorlunda. Och låt Guds familj få vara liksom ramen eller modellen, mallen som du ser på resten av ditt liv genom. Gud kommer med upprättelse för dig. Du får vara en dotter, du får vara en son till den himmelska guden. Till himlens herre, till världens herre, till mästaren. Till han som är helig, till han som älskar dig, till han som är barmhärtig. Till Gud Fadern själv. Amen. Kom helige ande. Amen. Amen. Vi säger så, tror jag. Men tack Jesus. Och tack Maria. Om man vill nå dig, Maria, vart finns du då? Du har den här Facebook-sidan eller gruppen? Ja, Heart from Far, Father's Whispering heter den. Där finns jag. Där finns du. Vad härligt. Jag måste söka upp dig där i så fall. Jättekul. Men Maria, stort tack att du var med och delade. Jag är så ärad och så glad att du delade det som du gjorde och fick höra det, att vi fick höra det. Tack att jag fick vara med, så jättehärligt. Härligt, välkommen tillbaka. Ja. Och Gud välsign med dig, Kristoffer. Ja, tack så mycket. Ja, dela, ja. Hörni, dela. Yes, gör det. Och tack till dig som lyssnade och var med så här långt. Vi är tillbaka nästa vecka. Gud välsigne dig, ha en otroligt bra vecka. I Jesu namn. Och så säger vi hej då till dig. Så får du så bra. Hej då.